nu vet jag att jag både kan spela mittstopper och högerback, och det är väl både positivt för mig och för laget att man kan använda mig på två positioner. Så, men om jag ska vara helt ärlig, så det är inte så stor skillnad från att spela mittstopper. Det enda blir att man blir mer offensiv och kan gå mer i anfallet, så det är lite det man får liksom tänka efter, och när ska man gå med, när ska man stanna. Och samtidigt så är det väldigt, väldigt roligt att komma upp mer offensivt och få vara med anfallet också. Så när man är mittstopper så blir det mycket, mycket mer defensivt, liksom. Defensiv träning, om man ser. Och nu när det är högerback, när man kommer mer offensivt, så är det mer komma runt, slå inlägg. Och så blir det mer, dessutom blir det mer löpningar upp och ner. Så lite konditionsmässigt också måste man förbättra. Så jag tycker bara det har varit roligt. Och så har det gått bra för laget också. Nu när vi har hållit nollan i 4 senaste, så det känns bra.